Läslusten som gemensam nämnare, och vi hoppas ju att dessa samtal också ska leda till att vi andra får en väckt läslust. Titti, Daniel, ja. Martina, välkomna hit. Tack. Kamp som tema. Mm. Är det ett bra tema? Ja, livet är ju en kamp. Ja, alltid en kamp. Ja. En oavlåtlig kamp. Otroligt kamp att komma hit bara. Martina, jag måste få gratulera dig bara. Åh, tack. Du har fått fantastiska recensioner på din bok. Tack. Jo, nej, men det är lite omstörtande faktiskt. Jag tycker bara att det är fantastiskt roligt. Mm. Ja, grattis, jo, det tycker jag också, såklart. Jag tycker en applåd. Ja. Det är på sin plats en applåd. Mycket, mycket roligt. Nu ska vi se här. Vi ska börja med dig, Titti. Vad har du valt för bok på temat kamp? Ja, men det här kanske är lite konstigt. Jag visste inte att det här var en bok om kamp. Men kamp är ju väldigt mycket. Det här kom faktiskt till redaktionen för inte så länge sedan. Mm. Så började jag bläddra i den. Och så tänkte jag, vad är det här för dynga? Oj, ja. Och då tänkte du, den tar jag med till Nyhetsmorgon. Ja, då tänkte jag, det är ju i alla fall en kamp att läsa den. Det här låter ju väldigt hårt. Ja. Och så fortsatte jag att läsa, och då kom jag in i den. Ja. Och det handlar då om två kvinnor, framförallt en kvinna, hon har förlorat sitt barn. Men det berättar inte hon för någon. Hon fortsätter att gå till jobbet, och hon fortsätter liksom att låtsas. Åh, fast gud, så hemskt. Hon mår ju inte helt bra. Nej, alltså. Klart hon inte. Och sen så träffar hon en annan kvinna som kämpar för att de ska bli vänner. Och sen visar sig att hon har också en egen kamp som hon får nöta på med. Och hur de här två människorna kämpar mot och med varandra, mot omvärlden, det inre och yttre, det går åt alla håll. Så att jag kände att den är inte så dum, för sen när jag kom in i den, då var den nästan lite svår att lägga bort. Kanske imorgon av Felicia Velander. Mm. Och det är en debutant, det är hennes första bok. Aha. Att, ibland börjar författare med att skriva dåligt i början för att den liksom sållar bort läsare som man inte vill ha. Liksom. Ja, vilken tur att jag fortsatte. Ja, precis, ja. Att det, men det kan ju inte ha varit dåligt eftersom du kom in i den, och alltså, till och med rekommenderade den som en kampbok. Det var något i början som jag kände, det här är ingen bok för mig. Mm. Lite svårt att sätta fingret på. Men vet du vad, på. Du kanske retade dig på att den ena kvinnan försökte liksom tränga sig på den andra. Ja, jag gillar att det inte folk som tränger sig på, det är sant. Det för det är lite så, eller hur? Ja, det finns absolut där. Ja. Och den ena backar och vill bara vara i fred. Man kan väl säga att en av de här kvinnorna, hon är fullt upptagen med, utan att avslöja för mycket, att hennes enda fokus är att få ta livet av sig i lugn och ro. Så att hon håller på och förbereder det och jobbar ganska hårt med detta. Gud, vilken spännande. Och då kommer ju den andra kvinnan och stör hela tiden. Ja. Fast hon kanske uttalat inte förstår att det är ett självmord hon bromsar. Men även om hon förstår att den här personen som hon hela... Rätt för det så flyttar hon ju in hos den här andra kvinnan. Och det kan jag säga. Om någon bara kom till mig och sa att nu flyttar jag in här. Om jag inte ville det, då skulle de inte komma över tröskeln. Nej. Men här är det någon form av ja, men kom in då. Och så tar hon över rummet någonstans där självmordet skulle vara och sådär. Så att, ja, precis. Ska vi kika på dina omdömen? Mm, det ska vi göra. Nu ska vi se här. Och jag vill också säga till alla som tittar att man kan notera ganska stor skillnad på hur skyltarna ser ut. Jag är väldigt kontrollerad och vill att det ska vara tydligt. Ja. Det behovet har inte mina kollegor i den här panelen. Jag förstår. Känslor ganska mycket. Ja, först är det ju mina egna känslor och de var ju bara irriterade i början. Men sen är det alla känslorna i boken. Det finns kärlek och det finns ljus och det finns mörker. Och, ja, det är faktiskt en riktigt bra bok, måste jag säga. Med mycket känslor. Språket, det är inte märkvärdigt alls. Det är en lättläst bok. Det går fort att läsa den här boken. Det är också skönt ibland. Ja, och det kan vara precis vad man behöver ibland faktiskt. Mm. Aha-faktorn. Får nog säga nästan till obefintlig. Men det minsta jag har sett i Aha-faktorn. Men alltså, du pratar om kvinnor som ska ta livet av sig, som har förlorat barn. Alltså, hur kan det fast inte... det är mer ett flöde i en berättelse på ett bra sätt. Det är ju inte ett, jaha! Kan kvinnor ta livet av sig? Nej, jag förstår. Så. Nej, jag förstår. Och det var väl det, det var jag som var på väg åt fel håll. Ja, men så att, det var så jag tänkte i alla fall när jag satte den låga stapeln. Och sen bladvändare. Ja, det, och håll ut. Ta dig igenom de där 3-4 första kapitlen så händer det sen. Mm. Vi har ju pratat lite grann om temat kamp och vad det väcker för känslor. Nu vet vi vad det väckte för boklust hos dig. Mm. Vi går vidare till dig, Daniel. Vad har du valt för bok? Jag har valt faktiskt kanske min absoluta favoritroman, alla kategorier. Konstigt att inte den har kommit upp tidigare på något annat. Nej, men det har inte varit rätt. Min favorit också. Ja, det var. Men vilken är det då? Tänk om det är min också. Jo, men det här är en bok med en särskild historia. Den här boken heter W eller Minnet av barndomen. Just det. Skriven av den franska författaren Georges Perec. Det var inte min favorit.
det kan bli. Men det kan bli. För lyssna nu på det här. Mm. Det här är, Georges Perec var en säregen fransk författare. Han gillade att göra det svårt för sig själv. Man skulle skriva böcker liksom, och ta bort saker. Han beskriver en bok, beskriver bara allt som finns i ett hus liksom, rakt upp och ner, och ändå gör en intressant berättelse av det. Och så skriver han också en bok som heter Försvinna, en roman. Mm. Där någonting är försvunnet. Poliskommissarien letar, allting är försvunnet, liksom hela staden, vad är som har försvunnit. Det är bokstaven E som har försvunnit. Han skriver en hel roman på franska dessutom. Fantastiskt sådan, utan att använda sig av bokstaven E. Så det här var ju liksom ett säreget geni. Mm. Och då kommer den här boken sen efter den här boken. För den här boken som vi förstår varför E försvann. Varför en författare ägnar sig hela sitt liv åt att försöka ta såna enorma omvägar. Och göra sig så enormt svårt för sig själv när han försöker berätta. För det är naturligtvis en enorm svärta. Den här boken börjar med att författaren Georges Perec försöker minnas sin barndom. Han minns ingenting nästan innan han är 12. Istället så ritar han upp en liten, beskriver en liten, nästan en naivistisk ö, ungefär som ett barn ritar en karta. Han berättar om en ö i Atlanten som heter Älvslandet, där låter de olympiska idealen. Mm. Man bara sportar idrottar hela tiden. Så visar att de här sporterna och idrotterna blir bara värre och värre och mer groteska och hemskare och hemskare. Och till slut förstår man att det han berättat om, det är ett barns sätt att försöka förstå vad som hände med mamma och pappa i koncentrationslägren. Och boken inleds då efter att liksom skrivit hela den enorma berättelsen utan att använda sig av bokstaven E, så inleds den här romanen med en dedikation. Den är tillägnad E, bokstaven E. Mm. Och det är alltså den bokstav som fanns inuti namnet på alla hans nära som dog i koncentrationslägret, Adele och sådär, och i hans eget namn. Det var det som förenade dem, det han hade kvar av dem. Mm. Det enda som fanns liksom till slut var den här bokstaven E. Och man liksom bara skakar när man liksom tänker på den, samtidigt som han genomför det här. Han är en författare som har en positiv liksom ådra i sig. Han försöker skoja och så vidare, samtidigt som han hela livet kretsar kring, hela hans författarskap handlar om den här kampen, om den här sorgen. Mm. På olika märkliga sätt, och i den här boken så blir det som att man bara liksom storgråter liksom hela tiden, fast man läser om en fornkonst. Men jag tänker, när man vet det här och så läser man den här, att man då kan förstå liksom värdet av den förra boken, där bokstaven är borta. Precis. Men kunde man göra det innan man fick förklaringen? Liksom? Ja, alltså den största intressantaste konsten tycker jag, det är liksom det här outsägbara. Det blir ju inte mer, hans smärta blir inte mer tydlig bara för att man vet det här, utan Nej. Det är ändå det här enorma livsprojektet som handlar om att inte göra det här och göra och berätta och inte berätta. Men jag läste den, tror jag minns att jag läste den och tyckte den var en av de bästa bokböckerna jag läst, utan att fatta den här historien om E. Mm. Så jag fattade, jag började med boken. Så du kunde ändå, det finns där, smärtan och sorgen finns där, just det här med att ett barn som ritar en karta, så förstår man att det är en alltså blir bara otroligt. Ja, jag tycker att den finaste konsten ibland är när man går de största omvägarna. Mm. Inte bara skriver jag saknar mamma och pappa, utan ägnar hela sitt liv åt en kamp med språket, åt att försöka ta sig enorma omvägar kring det. Liksom. Du ska få hålla upp det. Min skylt blev så jag började spåra det ur helt enkelt. Ja, så jag liksom, så men det här är din favoritbok, så det är okej. Det är min favoritbok, och det är just känslorna är ju liksom att de liksom myllrar ju utifrån hela hans författarskap. Man läser ju hela honom plötsligt när man läser. Och, liksom, så att och språket är också liksom att det här är just den här som boken som en klängranka. Som en klängranka som fortsätter liksom, han är egentligen för språkbegåvad på ett sätt, så han måste ju sätta sig ner och göra regler, men den här boken så är han väldigt tydlig och enkel fast naivistisk i sin, och jag älskar naivistisk i all form av konst. Faktorn är ju som ni förstår liksom, det här bara liksom det blir katakres i huvudet på en, det blir järnkalops, det är liksom järnkalops. Det blir ett naturfenomen i huvudet. Det blir ett naturfenomen, exakt. Jag ser ju det. Och sen bladvändaren var konstig. Ja, det var nog konstigt. Nej, det var bara att den skulle höra ihop här rent tematiskt sett. Ja, de andra figurerna helt enkelt. Den är hög. Du förstår vad jag menar. Jag förstår. Men det här är ju vad du menar, Titti. Det är du som fortsätter på hans naivism. Ja, tack. Martina, nu ska du få berätta om din bok. Så att vi släpper skylten med allt vad det innebär, som Daniel har gjort. Med allt vad det innebär. Hur fin den än var. Nu är det så här. Vi i bokhyllorna och ni som brukar titta på bokhyllorna. Nu har vi känt varandra så länge så att jag är beredd att visa er en av mina badkarsböcker. Mm. För ända sedan jag flyttade hemifrån när jag var 16 så har jag haft vissa böcker som jag läser i badkaret. Ja. Och det måste ju vara sådana böcker som gärna får vara i pocket och som det inte gör så mycket om de blir förstörda, men som jag ändå älskar väldigt mycket och behöver väldigt mycket. Det här är En dåre fri av Beate Grimsrud. Mm.
norsk-svensk författare. Beate Grimsrud är ju just nu aktuell med en helt ny bok som heter Evighetsbarnen. Men delvis just därför så vill jag rekommendera den här. För den kan nog vara intressant att läsa i anslutning till Evighetsbarnen, även om de inte hör ihop på så konkret. Den här, det intressanta med den här boken och Kamp, det är... Den kretsar väldigt mycket kring att huvudpersonen Eli, som vi får följa från att hon är barn till ganska långt in i vuxenlivet, har schizofreni. Hon får psykoser i perioder. Ibland blir hon inlagd på mentalsjukhus, ibland blir hon till och med lagd i bälte. Hon har flera olika små pojkar inom sig. Det är lite intressant att hon, de andra... Ja. Som är hon, är pojkar. De är pojkar. Mm. Bland annat en prins, prins Eugen, som är väldigt modeintresserad. Han vill ha väldigt dyra och väldigt färgstarka kläder på sig, alltid. Mm. Han är helt enkelt, han är någon sorts Army of Lovers inkarnation inuti Eli. Men det som är intressant när det gäller Kamp och den här boken, det är att ingenstans i boken, till skillnad från i många andra böcker om människor som går igenom psykiska svårigheter, ingenstans rackar hon ner på sig själv. Ingenstans föraktar hon sig själv. Utan hon skriver till och med så här rakt ut, eller Eli berättar rakt ut: jag är språkbegåvad och vacker och vet om det, samtidigt som jag kissar i sängen. Men hon skäms inte för att hon kissar i sängen, utan hon bara, hon gör tv-filmer, hon gör biofilmer, hon skriver hela tiden, hon går Biskop Sarnös författarskola, hon presterar oavbrutet och är extremt nöjd med sina prestationer. Mm. Varje gång hon har gjort, befriande. Jag gör en kort film, den blir oerhört bra. Vad skönt. Och hon är liksom, det enda problemet är hur hon ska hantera alla de här små pojkarna som hon har in i sin hjärna. Och ibland är hon förstås väldigt rädd. Hon bor som vuxen i en lägenhet som ligger ganska högt upp i ett hus och känner ibland, hennes ångest är att fönstret suger henne emot sig och vill att hon ska hoppa. Och hon måste, men så får hon en psykolog som kommer hem till henne, som heter Jonathan, som lär henne, som ger henne regler för hur ofta hon får släppa fram sin psykos. Ja, vi måste gå till den här nu, jag vet. Vi kan prata om det här forever. Den här kan vi prata om hur länge som helst. Men visa väl... skylten så att vi får se lite grann vad du har... Innan vi kom in här så råkade jag få se Daniels skylt i förväg, och så fick jag prestationsångest. Så att nu har jag också... jag klarar ju liksom inte av att Daniel... Här håller på att spåra ur. Ja, men det har ju vi har, nu ska vi se här. Vi har en väldigt märklig stapel på känslorna. Ja. Men det betyder ju bara att det är så känsligt som det. Men jag skulle vilja... Det är lite som vilja... Daniel. De är all over the place. De är all over the place. De är all over the place. Känslorna är all over the place. De går så här, men det har ju att göra med liksom att det är ju inte bara en persons känslor som gestaltas i den här boken. Ja, just det. Utan det är alla de här pojkarnas känslor plus mina, och mina känslor vet man ju aldrig vart de ska ta vägen, som vet. Men vi tittar lite snabbt nu. Språket är fantastiskt. Språket är fantastiskt. Det som skiljer det från andra liksom skildringar. Det här är ingen självbiografisk skildring. Röker aha-faktorn. Aha-faktorn röker. Aha-faktorn. Aha-faktorn. Med det så säger jag måste avrunda. Vi skulle kunna prata hur länge som helst. Okej, bladvändare, bladvändare. Okej, tack för Tack för idag.